Ja, tjena, hej. Det var dags igen. Vad har hänt sen sist? Jo, jag hade en fruktansvärt besvärlig vaxpropp i örat. Så nu krävdes fem behandlingar med Revaxal för att få bort. Till slut så kom den ut och ja, man kan säga att det som rann ur mitt öra där, det var typ PG18 på den synen kan jag säga. PG18 alltså. Det är tunga grejer. Men idag då så hade jag ju tänkt att jag skulle för det första då visa er hur jag gör när jag gör egen curry, alltså eget currypulver då eller så. Sen så hade jag kanske tänkt tala lite grann om en bok som jag läste ut nyligen och sen efter det så kommer det bli lite tal om det som i folkmun och även allmänt då kallas för beroendesjukdom. Ja, och vad är det vi ser här då? Jo, det är en jäkla massa burkar och lådor då som innehåller kryddor helt enkelt. Och vad är det för kryddor då? Jo, det är de kryddorna då som används för att göra den curryn som jag tänkte göra idag. Och den är ganska nära, ska man säga, en indisk curry, en madras curry då kan man säga. Och det är ju ganska många som ni ser. Det är inte jättebilligt att köpa de här kryddorna, men inte speciellt dyrt heller faktiskt. Så det är väl ja, någonstans mitt emellan och jag tycker definitivt att det är värt det. Och vad är det för kryddor då? Jag ser om jag kommer ihåg vad det är nu här då. Jag kan se det här då genom kameran. Det är ju då alltså längst till vänster så är det korianderfrön och spiskummin, hel spiskummin. Sen är det ju då kanel. Och sen har vi då den gula gurkmejan. Sen är det cayennepeppar som också är lite gulröd där. Och sen har vi fänkål under gurkmejan och cayennepeppar. Och sen har vi då till höger om det så är det då kryddnejlikor. Sen här då till höger så har vi då svartpeppar, korn. Bockhornsklöverblad och mald kanel och mald ingefära. Och här ser vi då hur jag rostar då. I en het gjutjärnspanna. Och här har jag då börjat mala alltihop i en mortel utav marmor. Ja, och nu har jag precis ätit upp den här dalen och den här linscurryn som jag gjorde med curryn som jag hade tillverkat innan och den blev jättegod. Och jag blev alldeles snurrig i näsan blev jag för att den var väldigt stark. Sådär. Och det ska den ju också vara då. Ja, så går vi vidare då lite grann med en bok som jag läste ut typ då. Här i dagarna då och det var ju den här då raskrigaren då som handlar om ja en svensk seriemördare kan man kanske säga. Jävla idiot. Jag orkar inte läsa färdigt hela boken faktiskt för att han är så jävla patetisk den här killen som sköt de här människorna och riktig jävla loser alltså får man säga och ja, man kan säga att han glömde att skjuta den viktigaste personen, nämligen sig själv. Så. Och så är det med den saken. Bra berättande prosa då, eller dokumentärprosa eller vad man ska kalla det för. Läsvärd, men som sagt var, jag tröttnade på den. För att, ja, på grund av ämnet helt enkelt. Ja, och som jag nämnde då i min förra video så är jag ju då en nykter beroende. Och ja, det innebär helt enkelt att jag har ett tidigare missbruk och så är jag nu då nykter sen tid tillbaka, mer än ett år faktiskt. Och
Detta har ju både sina fördelar och utmaningar. Kan man ju säga, fördelen är ju att jag lever. Så. Och nackdelen är ju att det har ju sina efterverkningar det här, att man har varit marinerad i alkohol och andra substanser då i flera år. Men en sak som är ju väldigt säker då när det gäller beroendesjukdom, det är ju det att det är väldigt få, nästan ingen vad jag vet, som klarar att bli nyktra på egen hand. Och ja, man får ju helt enkelt hitta en lösning, någonting som fungerar för en, så om man vill överleva det här och dö nykter eller vad nu målet är. Sådär, så att... Och det jag har gjort kan jag väl känna att jag har hittat min lösning som jag tycker fungerar ganska bra så. Men det, man har ju sina motgångar trots det och sina små vardagsproblem, gissel i livet sådär så att säga. Som väldigt stor del beror då på det att man är skadad då efter sitt tidigare missbruk. Jag tror absolut inte jag är ensam om detta på något sätt. Ja, och ett av mina stora problem som har plågat mig ganska mycket sen jag blev nykter, det är ju de här negativa känslorna som jag upplever på morgnarna och förmiddagarna. Jag kallar det för dysfori, och om ni vet vad det är så kan ni ju faktiskt googla det då eller kolla på Wikipedia eller något liknande. Men jag skulle beskriva det som en extremt negativ känsla som är motsatsen till glädje då, eller eufori då. Ja, tänk dig att du vaknar upp på morgonen bredvid Donald Trump och du kommer inte ihåg hur du har hamnat där, och du inser ju då sagt att du har blivit daytrapad utav Donald Trump, va? Den känslan som du har då, det är vad jag vill kalla för dysfori, va? Om man är lite skämtsam då. Jag har försökt med olika sätt att försöka ta itu med det här med senaste experimentet. Det är ju då att äta kosttillskott då, magnesium. Så är det så. Vi ser hur detta utvecklar sig då helt enkelt i framtiden. Ja. Tjoflöjt.